Tjena, Swedacka. Jag tänkte, vad fan, han vill inte starta inspelningen. Irriterande. Tjena, Swedacka. Stanley Parable, eller Parable, eller Parrot, eller hur fan det ska uttalas. Jag tänkte visa om jag kommer ihåg vart jag hittade, för det var en och en halv vecka sedan jag hittade. Jag tänkte visa ett nytt slut som jag hittade för ett tag sedan. Jag ska ha höjt volymen lite. Här precis, där börjar man där inne. 427. Här är, ni ser denna stolen här. Den kan man klättra upp på. Och om man har lite tur här, så ska man kunna, vad fan, här croucha. Och på något sätt ta sig över. Och ni ser detta fönstret här. Oops. First, Stanley assumed he'd broken the map until he heard this narration and realized it was part of the game's design all along. Uh-huh. He then praised the game for its insightful and witty commentary into the nature of video game structure and its examination of structural narrative tropes. So, now that you're here, what do you think? Isn't this a fun and unique place to be? Why don't we take a minute just to drink it all in? Okay. Okay, I'm over it now. What do you think? Are you sick of this gag yet? Kolla här. Är vi trötta på detta? Vi väljer ja, vi vill inte vara här. Då ska vi se. Well, I don't know how to say this politely, but you could literally just hit escape and restart the game any old time you want. Det kör han hårt med. Right now. You could have done it just then. Now would also be an appropriate time to quit. Mm-hmm. These points and so many, many more, all of them are appropriate. I'm enjoying what seems to be an internal conflict going on where you are literally unable to act on your own desires to restart the game. So, mm-hmm. just to push the envelope, I'm going to try and make this as miserable as possible and see how long you can maintain. Det är så jävla bra. There once was a man named Stanley. Who people considered so manly. But the truth must be told, he was not very old and was quite particularly gangly. What Stanley liked most was buttons. He pushed them like some kind of glutton. He did it all day in a meaningful way, but his brain had long ceased to function. Mm-hmm. Which is why he is in this parable. Mm-hmm. Parable. Assistance, quite terrible. Så uttalas det. And if you are not strong and keep playing along, you too will become quite unbearable. Så. You too. Yes. Unbearable. Okej. Parable, jag har sagt parable hela tiden. Så då, Sweda haft fel. Jag har mitt stora headset på mig som ni ser. Det låter så mycket bättre i mina öron då, även om det ser jävligt konstigt ut. Jaha. Du lirar i en höstlertimi. Spelar han falskt där? Eller var det jag som sjöng falskt? Det var nog jag som sjöng falskt. Jaha. Här har vi det bra. Mysigt. Lite musik och... Väldigt ljust är det. Väldigt, väldigt ljust. Ni vill nog dra ner lite på ljuset på monitorn. Där ni sitter så ni inte blir alldeles bländade där jag sitter här i... Ensamheten, det är så tomt. Det är så ensamt. Jag ser ett fönster långt borta i fjärran. Jag kan inte nå det. Så då sitter vi här och funderar på livet och undrar, vad ska vi göra idag egentligen? Vad ska vi göra när vi inte sitter vid vår dator och tittar på när Swedac spelar med sina gigantiska hörlurar? Vad ska vi göra då? Kanske ska vi säga till vår mamma att vi älskar henne, eller ska vi... Va? Jaha.
Jag gissar att det var slut där. Vi ska göra om det här. Men den här gången, jag hoppas det inte laggar förresten, för att jag har jävligt mycket igång, vilket jag inte brukar ha. Jag ska se, vi ska... Det går inte att hoppa. Oh no! Why can't I get up? Why can't I get up this stupid chair? I wish to climb this chair. Thank you. Vad var det C? Nej. Kontroll. Kontroll. Kontrollo. Ja, men. Hello? Could you... Nu går det inte igen. Vad fan? Nej, men vad är detta? Stanley went around touching every little thing in the office, but it didn't make a single difference, nor did it advance the story in any way. Jo, om ni bara låter mig gå upp på stolen. Croucha mig fram. Men jag kommer inte, han går inte upp på stolen rätt. Det här får jag undersöka. Vad kan det bero på? Vad kan det bero på? Så ja. I'm up! I'm up! Jag är uppe. Så, då ska vi hit. Aj! Så kan man ha typ... jag har... alltså, det var... 6 minusgrader när jag vaknade. Jag har jättemycket problem med mina reumatiska händer, kan jag säga. Så, då är vi här nere igen. Du, det var precis att vänta tills han har snackat klart. Så ska vi välja den andra. Jag glömde bort vilken val det nyss. Hur är det annars idag? Jag är lite trött. Jag vet inte riktigt vad jag är. Jag känner mig nästan bakfull. Satt upp och spela pinballspel halva natten. Lite dumt av mig faktiskt. Vi valde, alltså säger vi, valde yes, valde vi, så att då tar vi no denna gången. Then in that case we'll continue. But now here comes the real question. Mm-hmm. What do you think would have happened if you had told me that you wanted this to stop? Men det har do vi gjort. It would have been particularly different. Vi har gjort det redan. Taken the same idea but rephrased it superficially to fit that answer. Perhaps you never would even have thought of it if I hadn't brought up the issue in the first place. Now, think about it. Mm. Would it be worth it for you to restart and then come back here just to do the other option? Mm-hmm. Clearly, this whole gag takes some time. What if the other option is even longer? Mm-hmm. How long will you spend in total just to have heard all the narration? Oh, mm-hmm. And this is rich. Perhaps you've just played the other option, and now you've come to see what happens in this one. Yeah. So, what do you think? Which choice was the better one? Imagine if you had selected continue on your first playthrough, how tantalizing it would be not knowing what happens when you pick the other option. Indeed, you are one of the lucky ones. Though if Tack. The other option is really miserable to listen to, then perhaps you're not. Uh-huh. In fact, I'm just going to say that no one who's listening to this is lucky. Yes, sir. Well, I've built up the other option so much that I'm going to stop talking and leave you to your decision whether to come back here, continue with the game, or just sit in this spot forever and ever. Cheers. Jaha. Men vi har redan valt den. Så att... Hello? Mr. Narrator! Hur långt kan vi gå förresten? Vi kan inte gå mer så. Jaha. Var det allt? Då skulle jag ju valt den. Först, för att få den roliga sist. Men jag vet inte. Jag tror inte att det är mer faktiskt. Det klickar.
Jaha, nej men då var det väl det. Men som sagt, fönstret precis utanför rummet kan man också klättra ut genom. Nästa avsnitt, det blir ett avsnitt till, kanske två, jag vet inte. Där är ett slut som jag inte har hittat än. Och sen är där ett slut som jag tänkte köra som är ganska så sjukt i nästa avsnitt. Men tills dess, ta ett lugnt. Ta ett hårdrock.